Hökabergs prästgård var under många år ett andra hem för samförfattarinnan Lina Sandell som liksom sin två år yngre syster Matilda, Tilda kallad, var född i Fröderyds prästgård. 21 år gammal gifte sig Tilda med den 11 år äldre prästen August Pettersson. Han fanns här i bygden sedan 1847, då han blev huspredikant hos ryttmästare Silversparre på Nydala Säteri. 1853 blev han kommunister i Nydala församling och flyttade då till Hökabergs prästgård där han sedan bodde med sin familj fram till 1875. Under sina 18 år i prästgården födde Tilda 13 barn. Fyra av barnen dog späda eller små, resterande nådde vuxen ålder. Tilda var tidvis sjuklig. Hon hade lungbesvär, varför systern Linas hjälp, speciellt vid de många barnafödslarna, var tacksam. I mer än 3000 sidor bevarade brev skriver Lina ofta om sin systers hälsa och många barn. Hon hade amma till dem. Lina Sandell skrev ”Tilda är så klen, av samma orsak som vanligt, barnafödande, att jag icke kan lämna henne. Hon har en alldeles förskräcklig hosta som oroar mig och nu har hon flera dagar varit sängliggande av kraftlöshet. Baken August tycks ha varit upptagen av församlingsarbetet. Han var synnerligen uppskattad, främst eftersom han var en av ledarna för den så kallade Rosianska väckelsen som drog fram över Västra härad under mitten av 1800-talet, och han samlade också stora skaror åhörare. Dessutom tog han mycket aktiv del i sina församlingsbors liv och levande, gjorde i döds och begravningsböckerna noggranna anteckningar om sina församlingsbor. Systrarna Sandell lyssnade gärna på den kringresande predikanten Sven Mattsson som var född i Nydala. Lina skrev ”Både Tilda och jag var så förtorkade till den invärtes människan att Mattssons evangeliska vittnesbörd smakade oss som en dryck friskt vatten i öknen. Matilda dog 1873, strax efter att sista barnet Gustav föddes. Jordfästningen förrättades av hennes broder kommunister Sandell i Lannaskede en torsdagsafton. Hon ligger begravd tillsammans med sina fyra barn som dog i tidig ålder. Men maken Per August Pettersson är inte begravd här. Han flyttade till Ölmstad och fick där ett antal ytterligare barn. Här ser vi Per August Pettersson längst bak och till höger om honom hans andra hustru Emma Reutersvärd med Per August och Matildas barn. Emma har den yngste sonen Gustav i famnen. Från vänster ser vi också Ester, Maria och Robert med faderns hand på axeln. Oscar, Hanna, Lydia och Nathanael med Rut framför sig. Tildas tre äldsta barn flyttade till Stockholm och växte upp hos Lina och hennes man Oscar Berg som var grosshandlare och generalkonsul för Rumänien.